Alltså linsen blir bara större för varje sekund. Det är fan. Men det är magiskt. Magiskt. Magiskt, ja. Vet du vad, nu är det så här. Innanför de här portarna, då stänger vi bort magiskt. Det är magiskt, magiskt, magiskt. Men nu när man säger magiskt, vad fan är det ens? Är det ens bra? Om allt är magiskt, är det skit. Hör du Emma, allt det där magiska, det får du ta med dig in i graven sen. Men just nu, du kan få leva med det. Men samtidigt, om de inte tycker om det här, då är det bara kapa. Och samtidigt Emma, man får tänka på vad man säger. Och det ska jag göra från och med nu. Men om du har förbrukat det ordet för oss här inne, ja, då vet jag inte hur jag ska kunna förlåta det faktiskt. Det hörs. Mm. Helt magiskt. Jag älskar Emil Askegård. Han är som Norrlands Elvis Presley. Han är lite som Norrlands Elvis Presley. Han är lite som Norrlands Emil Presley. Nej, men jag brukar kalla han Emil Presley för han är lite som Norrlands Elvis Presley. Det känns jättebra. Det blir spännande. Man är nervös som sagt, men nu börjar man pigna till. Du vet på natten eller på natten men på kvällen då ska man liksom det är då man ska komma igång. Eller, jag vet inte vad jag pratar om. Det är då man kommer igång, rättare sagt. Det går inte att liksom leva under dagstid. Det är man förbi för länge sedan. Så det känns bra. I'll be back. Hallå? Hallå? Den är inte på den här jävla nu då? Nej. Kalle har många bra egenskaper, men tekniska grejer är väl inte hans starka sida, tyvärr. Internet. Alltså, internet är det som förstör alltihopa. Du tror jag kan bli bra kamerakille? Vill du ratta lite? Men jag var ju här. Tycker att det känns lite sådär när jag aldrig får förfrågan. Det är klart att jag aldrig kommer upp i status när jag aldrig får försöka. Men jag förstår ju illa. Det är en konkurrent här nu helt plötsligt till finjobben. Så jag har fixat kaffe och så ska jag ha en liten matlista här nu. Ja, och så en är vegetarian. Så, ja, det kan man tro. Men det är en ljud. Det är Per Besvär, vet. Det är han. Skulle ha en vegetarisk burgare och jävlar vad det var svårt att få tag på. Vad fan ska jag ha då? Nej, men jag tar bara enkelt också. Oxfilé nuggets med jävelska mycket sås. Bea uppe på, men inte under. För då blir om man har under, då slider det liksom runt. Men om man är uppe på, då liksom lägger det som ett skikt. Och då tror man att det är jävligt mycket dyrare än vad det är. Oxfilé nuggets, det är ändå, det är dyrt. Det är en dubbel Big Mac. En Big Mac, hur fan? Big Mac, det blir bra. En... Vad fan sa han? Hur Emma äter pizza. Alltså det är det värsta jag sett. Vi äter toppen. Toppen är godast. Sen är det en sån här fladdergrej kvar bara. Häpnadsväckande ska jag säga. Lär dig då äta pizza på rätt sätt. Det är inte rätt så som man gör i alla fall. Det kan jag säga direkt. Det gör ju ont i själen kan jag säga. En slice liksom. Det finns något som heter en slice i alla länder. Jag försöker hålla mig ifrån vitt bröd och mjöl och sånt. För det man blir mycket mer så här alert, pigg och på G. Så jag käkar bara det översta. Om ni ger er så... Vad ska det låta här i, men inte här? När Sulans lurar inte funkade. Alltså den glädjen.
i den mannen. Den är kalastisk. Mina earphones. Jag gör inte. Ja, tack. Fick du mer det här? Alltså, fick du mer det här? Alltså, jag är så jävla glad. Alltså. Ge mig kameran. Jag säger ju det. Ge mig kameran. Jag kan ju. Kulan. Jag säger det. Ge mig kameran. Ge mig kameran. Låt mig pröva kameran. Jag fixar ju grejer elektroniskt hela tiden. Ge mig kameran. Sen kommer ju Mr. Sulis backa. Alltså backa. Det här är min grej nu. Det är jag. Just det. Beep, camera guy. Ja. Ingen flyttar på mig nu. Alltså det är med våld då. Jag står där och jag gör mitt jobb och jag gjorde det bad ass kan jag säga. Alltså armen bara, det är bara som smör. Jag bara fixar och donar så här. Ner och upp och så frågar jag Ridley liksom. Är det bra? Ja, det är skitbra sa han. Jag bara, Ridley, jag vet. Körde vidare bara. Gjorde så här till sulan. Ge aldrig kameran till Kalle. Det slutar alltid katastrof. Punkt. Turn on long press. Turn for one. Ah, nej, det går nog inte att göra riktigt. Nej. Alltså så här, jag måste bara läsa skiten. Ja, jag är på fel sida tror jag. Ja. Står bara massa i hävla skiten. Ja. Blomman är alltid med för att han är ju en kul prick och duktig på det han gör. Bara en skön glädjespridare. Han är som en blomma som sprider glädje. Är han? Nej, han tejpar fast sina tofflor på fötterna. Jag höll på att dö. Det var ju skitroligt. Men blomman är ju genialisk. Jag har mina stunder. De är inte många men fan. Få hit den. Hårt som fan. Ja, jävla skit. Vänta, jag håller på att åka ur. Ja, simmer du bil, Kai? Jävla rally. Åh, satan. Nu är det. Okej, vänta. Jag måste ha syre. Ja, syre har du i mun. De liksom förökar sig också i luften. Men, och då går det jävligt snabbt. Och sen så är det klart. Ska jag säga, jag har en zucchini-samling hemma. Nej, men jag odlar zucchini som fan. Zucchini, ärtor, rucola, spenat, tomater. Än så länge. Ja, morötter och potatis också. Plus en grill. Och jordgubbar och smultron. Ja, alltså jag vill ju titta där uppe. Jag vill ju titta på dig istället. Ja. Men det är där följaren är. Ja, här. Mm-hmm. Colin är en svinhäftig kille som... håller på med 3D. Sen har han ju varit supermodell och lite allt möjligt också. Så att han är ju en... Nej, jag kan inte säga så. Ah! Han är skön att lägga ögonen på. Och väldigt begåvad och duktig. Ungefär som Sula. So actually, we got a great 3D guy here, Colin. Oh. And we got a great architect here. Oh yeah. Another architect, visualizer. Are we gonna build a new house? Maybe. So much for bringing English talent to the media house. Så är det. Big shot director here, fuck off. De lever, ja. Nej men alltså, man får ta dem för vad de är. Fuck off, va? Nej, jag skojar bara. Skojar bara. Är det du som har lärt hans svenska? Inte FSI eller SFI eller vad fan det heter. Alltså. Ja. Where's my coffee? Hello. It's on the way. Sorry. God. Interns, what the fuck. So how's your Swedish, Colin? Jättebra faktiskt. Jag kan prata skitmycket svenska. What else? Mamma, jag vill inte gå och lägga mig. Is it your girlfriend who's teaching you all that? Pretty much. Oh, gott med kaffe på morgonen. Eller, va? Oh. I keep practicing. You will be acing that shit in no time. Din jävla röv. Jag ska ta dig i kött, FIFA. Tack så mycket. Varsågod. Hej då. Varsågod. Olivier i Big Brother på. Då var inte du ens född, men. Vad händer? Jag är bara nöjd. Fan, det här kommer ju bli rätt fett alltså. Fuck something. Fucking hell. Fuck, everything is fucking lost. Hur ska det
sluta liksom. Lite tekniska problem här, det blir så mycket ursäkt. Jag hoppas att ni sitter med lite chips i soffan eller sitter med vad som helst. Man får äta vad man vill och man får dricka vad man vill, brukar jag säga. It's a wrap! Ja! Jag ska till kylen bara. Kalle, jag bara skojar. Du ska köra den här åsnesparken. Jag har lärt den. Så man använder den ena på den andra. Sen skiftar man lite snabbt och... Håll dem här. Ja. Ungefär så här. Ja. Stackar man upp bara. Det är ingen snack. Ja, sån jävla snajdare på det här. Nej, jag tror att folk kommer kopiera min klack. Barfels kanske får en eget emblem. Ja. It's a wrap! Hemlighet är att det är många hårdrockare som gillar Emil. Det är lite konstigt. Ja. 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 Det är för att han är en jävla rockstjärna. Han klär sig svart, det är massa brudar som jagar han. Han gillar öl, han kommer från Norrland. Så att det härstammar lite hårdrock. Härstammar lite då. Ja, men jag är lite imponerad att jag lyckas fixa Virtual Production-prylen. Men att det laggar lite. Det är inte riktigt mitt fel. Så att jag känner mig nöjd. Och jag är jävligt glad att jag hade Per besvär med mig också. Han var inte till besvär alls. Utan han men så himla, bra. Det var mest vid lunchen det sket sen. Men jag visste att det skulle hända. Det var lite för bra. Klockan 6 var det lite för bra. Allt gick lite för smidigt. Det är faktiskt Telias fel. Som vägrar skicka ut av tekniker så vi kan få fiber. Tjena pojkar. Först i Sverige med ett live production virtual gig, va? Ja, men det var spännande. Väldigt spännande. Det var jävligt kul. Hur känns det att vara först för en gångs skull? Ja, det är jävligt ovanligt. Jävlar då. Så är det. Nej, det kändes bra. Det var jävligt kul att få testa. Och jag har hört att ett rykte om att vi kanske ska få komma tillbaka. Så att jag tror att vi skött oss hyfsat i alla fall. Så det känns tryggt. Och jag vill bara tipsa alla andra om att också testa det här. Absolut, måste jag säga. För jag vet varför det kallas för Sulan då? Jo. Nej. Vad käkar vi idag då? Här va? Ja, kanske det. Eller också här i krokarna. Varför drar man på sig? Det blir en jävla dialekt mellan där man kom från och upp i Pitermål och allting. För att du drar upp en liksom. Drar upp en för långt. Jag pratar ju faktiskt så här egentligen. Nu börjar jag prata så här. För att du är en så jävla het på gräten. Men alltså, kommer det här komma ut på YouTube så det går åt helvete. Ni gör en serie alltså. Väldigt mycket kolhydrater. Hur i hela friden får man i sig all deg också? Det går inte. Den kan Kalle få. Han gillar sladder. Hallå! Jag är bara skitball. Filmar du nu? Nej, jag kollar ljus och skit. Svart tar bort tjockismagen, eller? Ja. Och det jag inte visste var att han var också en skön snubbe och rolig. Och hela hans crew var fenomenalt bra människor. Kul som fan. Älskar Emil Assegård. Emil Presley. Jag kostar ju bara pengar för det här bolaget.